Tjallupa, det är Kimmy Kepsen. Jag skulle bara visa en liten rolig easter egg i The Legend of Zelda och Ocarina of Time 3DS. Den här finns i vanlig också. Alltså i originalspelet till Nintendo 64, men... Ja! Jag vet inte riktigt om jag måste bara få tag i honom. Honom! Ta honom! Lite längre fram. Vänta lite, jag ska bara byta skorna om jag inte har dem på mig. Obviously. 'Cause they suck so hard. Det är väldigt svårt att kontrollera och filma samtidigt. Så jag ursäktar. Haha! What are you doing to me? Vi tog hans hatt och han har tydligen inget hår på huvudet. Rätt roligt. Så man kan faktiskt fiska med hatten, vilket jag tycker är väldigt komiskt. Jag vet inte, jag upptäckte den här, jag såg någon video på YouTube om det här, så jag var tvungen att bara dela med mig lite här nu. Så ja, den här grejen kan man göra i vanliga versionen också. Men jag vill göra den på 3DS-versionen. Jag vill prova att filma 3DS-material. Jag vet inte hur det blir, men förhoppningsvis blir det någon bra. Så ja, vi kommer ses i Wind Waker snart. Ska bara stänga av. Så vi ses. Ni får det så bra. Hej då.